Tack. Vi ska nämligen ner och lära oss lite purjolöksgrejer. Fredrik, är det ett bra tips att man lagar purjolöksgrejer? Är det just purjolökarna som gör att det kommer tillbaka? Ja, men matlagning är fantastiskt. Ja. Det bondar ju. Ja. Varför har du valt purjolök? Ja, men lite så. Vad är med grönsaksfloran? Vi har pratat mycket kål sista tiden, vilket har varit fantastiskt. Ja, men nu blev det lök. Purjolök man har växt upp med. Den finns alltid att tillgå. Det finns lite olika kvaliteter. Ganska billig. Den ligger någonstans i grönsakslådan, sen skär man ner och tillsätter lite grann. Sen kan man göra egna rätter utav dem, så vi ska göra tre varianter. Håller länge, lite sötma, god. Hur växer den här egentligen? Här har vi rot. Så. Du har ju redan skurit upp en liten fin julienne. En liten julienne, ja precis. Det här är en av de enklare varianterna faktiskt, bara marinera. Och det här kan man ju skära då. Det är viktigt när man jobbar med purjolök att man sköljer ur ordentligt. Då lägger man det här klassiska snittet så och sen strimlar jag lite fint. Det blir julienne. Men var kuppar jag den här egentligen? Jag ja, men det här råder ju lite delad mening. Ska vi göra soppa där uppe? Ja, soppa där. Jorden tar vi bort så. Mm. Och sen så har man ju då upp hit liksom. Sen där, men den här skär man ofta bort och kokar en buljong på. Det här är ju lite segare så att säga, men jag tycker inte man ska kasta det, framförallt det här, om jag ska koka så är det här segt också. Ja, men så gör jag en potatis purjolökssoppa. Ja, jätteofta faktiskt. Mm. Och är student då kör jag hela purjolöken. Mm. Ja, absolut. Jag har aldrig varit student i och för en sak till bara, ska man skala bort det här yttre lagret? Yttre kan vara bra absolut, som kanske lägger butiken lite länge så. Mm. Men här är rimligt citronskal. Lite saft, lite salt. Yeah. Och sen har jag valt en valnötsolja. Och här kan man ju bestämma själv vilken karaktär. Men just den här lilla valnötsoljan tycker jag får en liten härlig karaktär till det här. Och sen ska man då liksom svetta. Det här är ju pizzasalladsmetoden. Att det här nu ska man röra lite grann här så att vi får ner liksom. Dels får in karaktären från valnötterna och sen får den liksom syran. Förlåt? Det gör inget att det ligger ett tag, va? Nej, men det kan ligga det här. Men säg att det här, att vi gör det här, sen får stå fram på bänken och sen ska vi då ha det här som ett garnityr till en biff eller någonting. Det får inte stå för länge. Men efter ett tag här så viker det här ner. Men jag tror att ni kan börja smaka lite grann nu. Redan. Sen kan man självklart ha lite dijon i det här. Mm. Men att det bara liksom får vara lite krispigt. Det här är bra i en sallad. Kan ju följa upp liksom valnötterna är ingen måste, men det är en härlig karaktär. Kan lite rosta valnötter på sig i all enkelhet. Sen har man en lite mer fräsch sallad. Verkligen. Och så blir det två rätter sen. En liten ljummen sallad precis, och sen ska vi göra en klassisk lite gratinerad variant. Åh, vad härligt. Under tiden går vi och skrapar triss. Frågeställningen lyder, vad kan man bäst göra med en purjolök? Man kan slå en inbrottstjuv i huvudet med en purjo. Det kanske inte är så effektivt. Fast det är ju inte det bästa effektivt man kan göra med en purjolök. Man kan äta en purjo också. Och vi har redan fått njuta av din julienne om du gör en snabb repetition här. Ja, absolut. Purjolökjulienne är ju klassiker. Fint strimlad, skölja ordentligt. Och sen så tog vi lite valnötsolja, lite citronsaft, lite citronskal och bara låter det liksom marinera in. Nu har den stått cirka en timme. Blir lite mjäll och fin. Fortsätter den så fortsätter ni marineringen. Så det här är ju liksom gott. Göra, inte stoppa in i kylen utan äta på en gång. Men vad är det som står och puttrar här som alldeles färskt ur? Ja, men så här ska jag göra purjolök. Vi måste ju någonstans göra en purjolöksgratäng. Liksom. Men det vart man ju uppväxt. Jag tycker det är fantastiskt man kommer till Frankrike. Man fortfarande kan få purjolök och vinägre, säger de, att man får lite vinägrettsås. Eller att man liksom behandlar purjolöken som sparris, man får en hollandaise. Mm. Men i det här fallet så har jag delat, sköljt den. Mm. Marinerat. Och sen är det bara crème fraîche, parmesan, tomater och oliver in i ugnen. Ja, det är otroligt gott. Och sen så lite färsk basilika på. Det här kan man ju nästan äta som en egen rätt. Eller det här tycker jag är en bra lunch, det är en bra kväll. Det kan även vara en liten buffévariant så att säga. Och då har vi pratat om vad man ska använda på det. Och då är vi liksom här någonstans. Här blir det ju lite tuffare. Ja, hur länge måste man koka purjolök? Förväller du den här? Nej, men det här tog jag bara lite olivolja så att, att den börjar liksom bli lite mjäll. Sen beror det på liksom, om man vill ha purjolök som är helt det, så det blir lite tung motstånd. Sen när jag var i ugnen i 10 minuter på ganska 225 grader hård övervärm. Egentligen borde man ju säga förväller. Alltså, man gör inte det. Nej. Eller som man säger förhyd också. Ja, det säger man så där kan man ju lära sig i förväg. Eller heter det förväg? Tredje rätten nu, Fredrik. Vad blir det då? Rostat lite purjolök. Ja. Lite stubbar som är snygga.
De förvällda. Nej, det här är rått. De här kanske har legat då på i pannan här nu, cirka en minut på var sida. Den är värmen som får lite dra efter lite grann. Lite sälta. En god chilifrukt, lite vitlök så vi får liksom karaktären. Spenat har jag här. Och det här älskar jag, att göra de här ljumna sallarna. Och vad gott! Så. Mandelsallad får ju en ny dimension. Lite alltså. Matvete. Lite rostade mandlar. Nu tar vi en liten squeeze av limen. Där har du mandlar utan skal, spelar det någon roll? Vi jobbar oftast utan skal, lättare att rosta dem då. Mm. Tar vi lite olivolja. Och sen lite rivet limeskal. Hur har du kommit på den här salladen, Fredrik? Ja, den här har jag faktiskt aldrig gjort tidigare, så att det här är premiär. Nej, men det, vi skrev det, ni önskade det här. Skulle det vara något matigt också? Purjolöken är ofta, tycker jag, liksom en sidekick, att man tar in den som extra tillbehör. Men i det här fallet så tycker jag att purjolöken ska få spela första fiolen. Jättegott. Men billigt och gott, ja. Håller länge. Ja. Det är en kanongrej. Efterfrågan på... Vad gäller hårdrock, Fredrik? Är du inne på hårdrock? Ja, men jag är jättedåligt uppdaterad, men jag är helt fascinerad över dessa herrar som springer runt i eleganta frisyrer här i studion. Ja, just nu har de kommit in bakom dig. De ska lira här nu. Ja, vi smakar bra. Ta en liten bit. Fräscht i sommaren, kanske lite grillad fisk eller en grillad kalv. Mm. Ska man stoppa in hela den här i munnen då? Den är för varm. Den är lite varm där. Och sen lite lagom bakan, får lite sötma. Mm. Fredrik, strålande som alltid. Stort tack. Tackar. Tack så hemskt mycket. Tackar. Det här måste man verkligen göra hemma. Ja, måste jag göra.